Det är den pedagogiska metoden som är det viktiga för mig som skolledare också. För denna metoden som vi använder här, den kan vi använda annars också. Jag sa det tidigare. För det är ett sätt att jobba där man liksom, ja, där man finner nya vägar, nya utmaningar, nya sätt att angripa problemen och man är inte inne i de vanliga mönstren. Det är oerhört lockande är det. Det är därför kan man, och det märker man ju, för att lärarna, man märker det på engagemanget på personalen också. Och det finns inget, det är inte på något sätt ämnesbundet kan jag säga. Tvärtom. Alltså man får ju låta kreativiteten sprudla som bara den. Man har nästan inga gränser alls. Och sen så är det ju jättebra för självkänslan att vara med. Och känna att det här är inget fel. Utan det är liksom bara jag som kan avgöra hur bra det blir. Liksom. Det är min grej. Fel liksom. Hela den här med att engagera hela skolan, det gör ju att även om man är, säger nykommen sexa, man helt ny skola och man är väldigt nervös för att göra bort sig eller någonting, men så ser man att alla håller på med samma sak. Alla går runt och tänker på någonting, går runt med marknadsundersökningar som går ut här, för det man blir liksom, man dras mer in och, än vad man skulle göra om man bara kommer dit och ser att allting är nytt igen. Det är liksom, som Ebba var inne på, det stärker självkänslan att vara med i någonting som alla andra på hela skolan är med i. Och allt är ju anonymt fram tills man vinner. Och jag tror inte ens man måste visa sig om man vinner. Jag tror man kan få förbli anonym där också. Eller vill man också? Ja, man vill också visa jag vann. Ja, men det är ju jättebra för er på skolan också. Som vi står ju här. Vi är från Järvklubb, ni ihåg det? Nu har vi tagit första kontakten med företagarföreningen, en ganska ny skola då. Nu vill de vara med lite grann. Det är en bra taktik för de vill gärna vara med i sponsra också kan jag säga. Och så är det med juryn då. Så får vi med hela, så får vi den inputen också. Så det är häftigt. Ja, och sen är det så här, ni pratar entreprenörskap, eller hur? Titta på det. Alltså där, jag var på en sittning nu för en dag sedan här när det gäller nya styrdokumenten i skolan. Alla vi som har tittat på det vet att entreprenörskap är ju liksom ett ord som kommer att stå i alla styrdokument nu. Läroplan, kursplan. Ingenting att diskutera. Och när man tittar på de kompetenserna, entreprenöriella kompetenserna som finns, så är det de här kompetenserna som man menar med det. Nu är det bara ett utdrag till detta. Och de satt jag och pillade med honom, så tog jag dem, klippte in dem, så visade jag dem. För er ja, det var väl i förmiddag sånt som var det inte juli. Ja. Alltså det vi tänker på är ju liksom, vad är det vi stör oss på? Vad är det vi vill förbättra? Men alltså, det är liksom också så att det sitter inte bara liksom i vad man ska göra, utan det sitter lite i huvudet också. Man måste tänka liksom, alltså man måste våga göra någonting som kanske inte, alltså någonting som är lite annorlunda. Någonting som någon kanske tycker är helt knäppt, men som det faktiskt funkar. Ja, precis. Det här är då till exempel, den här tjejen heter Anna. Hon var 15 år när hon kom på den här vattenflaskan. Hon var idrottare en hel del och hon störde sig på att varenda gång hon skulle fylla sin vattenflaska i handfatet var hon tvungen att dra in det på, alltså försök. Vattnet rann ut för att man kunde inte riktigt få in vattenflaskan i det här lilla handfatet. Så då kom hon på idén att man sätter ett lock, som ni ser på bilden där, nere på. För då det enda man behöver göra då är att dra in den i handfatet. För eftersom den passar mycket bättre om den ligger ner än om den står rakt upp. Det här har hon nu världspatent på. Och hon vann finupptävlingen där hon var 15. Det här är ungefär en flytande bilöja. För vuxna som inte tycker om att bada vid havet men har små barn som älskar att göra det. Och då är det nämligen så att den här fungerar så att den har en liten propeller där bak som är radiostyrd. Och så sätter man ungen i den och så åker han eller hon ut och badar och så kan man själv sitta på stranden och bara styra den här. Mellan de här omgångarna på Finup nationellt så finns det mindre tävlingar också. Det var det så att vi fick ett erbjudande att vara med i en tävling i våras. Och då var det en tävling i Sverige då som de här fyra vann. Och det var ju lite häftigt. Så att nu tänker jag lämna över det här. Mm.
Jo, men det här ni ser nu, det var bara så, vi hade en kamera, vi hade Lego och vi hade gjort en plan. Då satte vi gubben och lekte lite med kameran och bara gjorde den här lilla typen. Och detta tar jag på lektionstid, så under tiden vi gjorde detta satt de här två och klippte ännu fler bakgrunder som vi skulle använda och tänkte lite på idén och hur vi skulle kunna förbättra det. Och jag tror han sprang hem och hämtade ännu mer Lego. Så det behövdes. Själva uppgiften var att man skulle hitta på en drömresa. Det kunde vara en fantasiresa eller ett riktigt resmål. Och man fick visa det på vilket sätt man ville. Man kunde rita eller skissa. Men vi ville göra på något speciellt sätt. Så vi kom på att vi skulle göra en lekning. Alla i vår klass gjorde en plan. Och vi tänkte, nej, gud vad tråkigt. Så uppgiften var liksom att man skulle göra en uppfinning som antingen skulle hjälpa en att ta en till... Alltså till ett ställe, sin drömresa, eller någonting som man kan använda när man var död. Då hade vi den som inte syns här. Men om vi säger att den här ledgubben åker iväg med sin båt här, som man håller på att bygga. Då är det så att det första problemet man kommer till är proviant, även om ledgubbar inte äter. Då kommer vi proviant som mat. Och vatten. För mat, eftersom han är på ett hav, är relativt enkelt att fixa. För då har man ett nät och man har några fiskespön. Sen hoppas man på det bästa. Men medan vatten var ett lite större problem. Då kom vi på idén att om man bygger in en destilleringsapparat, ungefär, inne i båten. Så att den drar upp saltvatten och helt enkelt destillerar det. Under båten då. Det syns inte heller, för man får aldrig någon syn under båten. Men fanns det ungefär en stor propeller som när man då seglar framåt dras med vågorna, skapar vågkraft då som ger en ström till att till destilleringsapparaten så att den kan fortsätta fungera. Och det var ungefär vår uppfinning. Som, ja, men idén på det här tänker egentligen att om ni ser det som en liten frys och så fryser den saltvattnet, då tänkte vi att eftersom saltvatten fryser på en lägre temperatur än sötvatten, då borde ju den frysta klumpen i där bli framförallt sötvatten om det bara har fryst liksom hälften. Och då kunde man flytta den, hälla i saltvattnet och sen låta det tina och sen frysa det igen. Och få ännu mer än bara sötvatten. Detta går ju inte i praktiken. Men det gick i vår teori. Vi och alla vet att Lego-universum funkar inte riktigt på samma sätt som vårt. Så. Vi gick i Lego-världen. Sen har vi lite irriterande musik. Men det är, vi har testat att se den utan musiken. Och det ger helt enkelt inte samma känsla. Det blir tråkigt då. Ja, det blir jättetråkigt. Den här är 5 minuter lång så... Vi tänkte att prata lite för att inte uttråka i totalt, men... Och så skickade ni in den och... Ja, man kan ju säga att det gick rätt bra. Ett problem vi hade med... var ju att... hela det här att... Ni ser att ibland blir det mörkt, ibland blir det ljust. Och det var att vi var inte de enda i klassen. Så klasskompisar som alla gjorde plantor blev ju rätt intresserade när vi gjorde någonting helt annat. Så vi hade ju några som hela tiden stod och tittade och sen gick iväg och arbetade lite och sen kom tillbaka och tittade. Så att det är därför det är mörkt ibland, ljust ibland, mörkt ibland, ljust ibland. Det är för att de står och skimmer i lampan eller solen eller vad det nu är. Det borde man ha tänkt på, men det sen när man satt och redigerade så märkte man det första gången. Ja, och vi bytte ju sal ibland. Ja, just det var väldigt ljust. Det flyttade hela tiden. Men, den här scenen tänkte vi att varenda gång i actionfilmer som Indiana Jones, James Bond eller något sånt, så är det ju att man ser en karta och så åker flygplanet och lämnar ett rött streck efter sig. Då tänkte vi att man kan göra exakt samma sak fast just med Lego då. Och då tog vi en helt vanlig kartbok, bestämde en destination och en av där man åker från en stad i Gröna till Amazonas. Så ja, det var allt. Mm-hmm.